Fredrik Hallgren om familjekrisen, när kärleken med Agnes Hirdwall offentliggjordes. Fredrik Hallgren och Agnes Hirdwall är sedan 5 månader tillbaka ett par, men när informationen först offentliggjordes skapades en smärre kris internt i familjen. Fredrik Hallgren, 50, fick sitt stora genombrott i dramaserien Bonusfamiljen, men har gjort ett flertal andra stora roller. Bland annat som Rudolf i Sune-filmerna. Familjelivet är inget som är obekant för skådespelaren, som själv har 3 barn med 3 olika kvinnor. Sedan skilsmässan med exfrun Annie år 2019, hade tills i höstas Fredrik varit singel, så vitt offentligheten vet. I september syntes han nämligen för första gången med Agnes Hirdwall, 40. Hon är precis som Fredrik, och sin pappa Ingvar Hirdwall, skådespelare. Det var hänt som då på premiären för Our Show Larger Than Life stötte på paret, där frågan om kärlekslivet ställdes till Fredrik. Vi får se hur det går, jag är här med Agnes just nu, svarade han då, vilket ledde till en artikel om deras relation hos Hänt. Fredrik Hallgren om krisen som uppstod efter första dejten med Agnes Hirdwall. Något som visar sig ha skapat en situation för det då väldigt färska paret. Det är när Hänt stöter på Fredrik igen, under premiären för Soul Laberus Magic World, som han berättar om situationen. Ja, vi har hängt ihop i 5 månader typ. Det känns ju bra, säger Fredrik och tillägger skämtsamt. Tack för att ni outade, Hänt, gick ut med, red sam, det är så härligt. Herregud alltså. Vi fick ju släcka bränder något så jävulskt. Fredrik skrattar och fortsätter förklara att de vid tillfället inte hade gått ut offentligt. Vi var ju på en dejt, vi hade känt varandra i en timme när vi tog de där bilderna. Och så vaknade vi till att det var så här Fredrik presenterar sin nya kärlek. Så det var ju bara att ringa runt till folk i familjen och säga vi har bara träffats en gång. Det var roligt. Och det gick fort. Det var härligt, eller är härligt. Så du har blivit en riktig bonusfamilj nu. Ja, säger Fredrik med en stor suck. Men han ser inga större likheter mellan sig själv och sin karaktär i serien, Martin. Han är ju barnslig och liksom tänker mycket på sig själv. Jag är väldigt mån att alla runt om mig ska må bra. Och är nog lite försiktigare med vad jag säger, trots diagnos.